Hej och välkomna till Fredagsmagasinet. Vi fortsätter vårt samtal här med inbjudna gäster. Det är den 22 april 2022. Vi har just diskuterat regeringskansliet bakom kulisserna. Och i det här avsnittet så kommer vi tala om utbildningspolitiken förr och idag. Vad har ändrats? Vad tänker vi om framtiden? Och jag som leder samtalet heter Louise Bringselius. Jag är docent i organisation och ledning och förvaltningsforskare vid Lunds universitet. Och vi har en kollega till mig med här, Mats Benner. Och vi har två inbjudna gäster, Helene Hellmark Knutsson, Karin Röding. Och vi gör så att ni får gärna berätta en gång till om er bakgrund lite kort. Ja, Helene Hellmark Knutsson som sagt, och tack för möjligheten att vara med och prata om detta. Jag var ju mellan 2014 och 2019 minister med ansvar för högre utbildning och forskning. Och i den rollen så tog vi fram en del forskningspolitik och en del högskolepolitik. Sen har jag en lång bakgrund som politiker på alla nivåer i Sverige, men, och numera landshövding i Västerbottens län. Och jag har jobbat 10 år i regeringskansliet, både som departementsråd på utbildningsdepartementet och som statssekreterare då till Helene, som är samma portfölj. Jag har också varit rektor för Mälardalens högskola och universitetsdirektör vid 2 stora universitet i Sverige. Karolinska institutet, där jag för övrigt också utbildade, och Uppsala universitet. Min sista uppdrag var som generaldirektör för Universitetshögskolerådet. Så 40 år i högskolans tjänst kan man säga. Och Mats? Ja, men jag är till vardags rektor vid Ekonomihögskolan i Lund. Jag har hållit på med det här området sedan Kjell-Olof Feldt var forskningsminister i början på 90-talet. Det är väl ungefär vad man kan säga om mig. Där stoppar du. Ja. Ja, och vi ska också nämna var vi befinner oss någonstans. Ni som är nya tittare, vi är alltså i Lunds domkyrkoforum. Och det är domkyrkan ni ser bakom er här. Och den här lokalen är ritad av Carmen Izquierdo och landskapsarkitekten Charlotte Lund. Och det är prisbelönt med bland annat Kasper Salin-priset. Så en väldigt trevlig miljö att besöka. Ja, då tänkte jag att vi skulle börja lite med att jag ville fråga er om utbildningspolitiken. Och jag tänkte att jag ska börja med akademins roll i samhället. Vad har akademin? Har den någon betydelse eller har den blivit irrelevant? Är den viktig eller på vilket sätt är den viktig i så fall? Vill säga något om det? Nej, men den har alltid varit viktig tänkte jag säga, men den har ju blivit ännu viktigare, och inte minst för ett land som Sverige. Därför att vi är en kunskapsbaserad ekonomi, vi är en demokrati, och vi, för att kunna vårda en demokrati så måste vi ha tillgång till kunskap på alla sätt och vis. Och sen så att det är att vi behöver en stark och välfungerande akademi, det tycker jag är så självklart och givet för att vi ska kunna både ta oss an de samhällsutmaningar vi har, men också stärka och förvalta den styrelseskick som vi vill ha i vårt land. Ja, men vad fint, jag tänker att vill du lägga till någonting där, Mats? Vill jag lägga till någonting? Ja, akademin har alltid varit betydelsefull för samhällsutvecklingen. Vi fick ju ett universitet 1477 av en anledning. Inte att vi ville bygga ett tempel, utan att vi ville konkurrera, om jag får använda ett anakronistiskt begrepp, med dansken. Sverige hade ju utkämpat allehanda mer eller mindre lyckade slag med danskarna för vår nationella suveränitet, och då behövdes ett, när vi hade lyckats med det efter Brunkeberg, då behövdes det säkra tillgången på den tidens statstjänare, nämligen präster. Och eftersom dansken då, om jag får använda singularisbegreppet, stod i begrepp att initiera eller starta ett universitet i Köpenhamn, så var det lite bråttom. Så anledningen till att vi har ett universitet i Sverige, att vi fick ett universitet 1477, var att vi behövde bygga samhället. Vi behövde bygga, det var ju den tidens statstjänare som hade koll på menigheten och såg till både social och annan ordning. Så att våra universitet är från början delar av samhällskroppen, om jag får uttrycka mig så, eller samhällsbyggandet. Och det har bara fortsatt i lite olika form, kan man säga, sen 1477. Så att vi har egentligen, till skillnad från länder som Storbritannien eller Frankrike, där universiteten har haft en mer
vad ska man säga, inte splittrad roll, men har inte varit hela samhällets resurs, utan har i huvudsak varit en elits resurs. Så är våra universitet uppbyggda kring ett samhällsuppdrag, kan man säga från början. Ursäkta denna lilla historiska exkurs, men så är det. Och det har ju präglat hela det här politikområdet från början egentligen, att det ska vara i samhället för samhället. Och nu talar du när du säger vi, då tänker du Sverige, eller ja, skulle du säga? Ja. Ja. Så vi har en liten särskild relation till akademin i Sverige, skulle du säga då? Eller? Alla länder har en särskild relation, men vår är väldigt präglad av att bygga landet, kan man säga. Har gjort det på lite olika sätt. Och, men det är vårt arv, kan man säga, eller vårt universitets politiska arv. Ja, vi ska snart komma in på det här med relevans. Att det är mycket krav idag, eller förväntningar på att akademin faktiskt ska bidra till samhället. Det var det 1477 också. Det var det då också. Vad hände det någonting däremellan då, när det blev mindre viktigt? Eller hur? Ja, alltså, vi hade ju under stormaktstiden så var ju universiteten mer eller mindre nedlagda. Så att då hade vi andra saker för oss. Och det går sällan bra när Sverige ska ut och visa musklerna i Europa. Men om man bortser från den svackan som vi hade då under cirka 100 år, så har ju detta i olika former, olika uttryck varit universitetets uppgift, kan man säga. Så att, Jag måste bara säga, för det var en av de saker jag skröt om när jag var minister för högre utbildning och forskning. Det var att Sverige, när jag var utomlands, det var att Sverige faktiskt la mer pengar på forskning och utbildning än på försvaret. Yeah. Det tror jag snart inte vi kan skryta om längre, för nu är vi på väg åt ett annat håll, men... Men just att det var så viktigt för oss att satsa mycket pengar på både forskning och utbildning. Och de finns i ett slags parallell med varandra. För det har ju funnits företrädare i olika delar av landet och fyllt olika men samhällsfunktioner båda två. Så att det är en bra parallell. Det finns ju en kritik också mot det här med relevansen, att nyttiggörandet av forskning, att det alltid ska vara nyttigt. Där finns det ju forskare som tycker att nej, men varför ska det vara så nyttigt? Kan vi inte bara få vara, helt enkelt? Men jag tänker så här, vi parkerar den frågan. Den är ju liksom lite spännande. Det är en svår fråga, ja. Men jag tänker börja med lite perspektiven från våra gäster också här nu, efter den här fina exkursion som du inledde med. Karin och Helene, ni har ju varit på utbildningsdepartementet och du är landshövding idag, generaldirektör tidigare, regionråd och så vidare. Hur har er syn på akademin förändrats genom de här rollerna? För ni har ju använt olika fönster för att också titta ut på akademin. Vad skulle ni säga om vi börjar med dig, Karin? Hur har perspektivet... Alltså jag tycker ju att det är väldigt intressant. Jag går inte tillbaka från 1477 utan till 1977. Då genomfördes en väldigt stor högskolereform i landet. Det etablerades många högskolor runt om utanför de stora universitetsstäderna. Och det har ju från tid till annan kritiserats och kritiseras ju delvis även idag. Men jag hade anledning att läsa en proposition från början på 90-talet som Per Unckel var pappa till. Det var roligt att läsa de propositionerna, för då skrev man alltid jag-form. Han skriver då att 1977 års högskolereform var en katastrof med ett undantag. Han använde nog inte ordet katastrof, men det var andemeningen. Att det var bra att det etablerades så många högskolor runt om i landet, för hela landet behöver kompetensförsörjas. Och det tänker jag, det är nog många politiker som har glömt bort det. Det går ju tillbaks egentligen till historiken från 1477. Jag tycker att man glömmer bort från politiken att det ska finnas en robusthet, en långsiktighet i det som akademin ska göra, inte minst när det gäller grundforskning. Allt kan inte nyttiggöras. I bästa fall not yet applied, men det kanske blir någon gång. Och sen kan man ha olika uppdrag, men det bara ska bli quick fix som ska genomföras på universitet och högskolor, då tror jag att det finns andra aktörer som är mycket bättre. Men då pratar vi inte längre om akademisk utbildning utan om någonting annat. Eftersom den utbildningen ska vila på vetenskaplig, konstnärlig och bakgrund och beprövad erfarenhet. Så att, ja, det har, vissa saker har förändrats över tid, absolut. Ja, vad kul, du kom in på det med relevansen i alla fall, om nyttiggörandet och det. Ja. Helena, vad säger du om dina perspektiv från olika håll? Men det kan man väl säga att som kommunalråd så då ser man ju på akademin nästan bara som kompetensförsörjare. För man behöver lärare och socialsekreterare, man behöver planerare och andra så. Så att
Och det gör det ju mycket lättare för till exempel om man som jag då var kommunalråd i en Stockholmskommun, för då har man liksom en jämn tillgång. Och det är ju först när man liksom blickar ut över landet som man förstår då just vikten av att det finns högskolor och universitet över hela Sverige, för att alla behöver, alla kommuner behöver de här uppdragen. Men man har väldigt lite koppling till forskningen när man är kommunen. Och det tycker jag faktiskt är någonting som jag... Ja, reagerade på redan då. Mitt första kommunala uppdrag var nämligen att sitta i socialnämnden, och det är en sån där verksamhet som är på väldigt mycket beprövad erfarenhet men med ganska svag forskningskoppling. Just vi hade ett forskningsprogram ihop då med landstinget på den tiden för att följa upp insatser och åtgärder, men mycket av den samverkan har ju försvagats över tid, så det tycker jag är en sån skillnad. Sen när man kommer då till landstinget eller regionen, då blir ju forskningen, och framförallt för ett landsting som har ett universitetssjukhus, så blir ju det väldigt mycket mer kopplat. Och inte minst då som här i Skåne eller i Stockholm, där man har de stora medicinska fakulteterna och forskningen och sjukhusen. Så det var ju mot den bakgrunden som jag kom in då och blev forskningsminister, att jag hade de här perspektiven på det, plus näringslivets behov som man har. Mm. Så det var nog väldigt mycket det nyttiggörande. Och det här grundforskningen och så, det var ju det som jag fick lära mig om väldigt mycket. Ja. Och det är klart, utbildning och forskning, här har vi också lite att man behöver ju folk som är nyexaminerade, men att visa att också forskningen är nyttig, exakt, den som är på lite avstånd. Mm. Och du har ju varit hållit på med det här länge, forskningspolitiken. Kjell-Olof Feldts dagar. Vad skulle du säga? Jag kan väl tycka att ibland, jag vill ju inte säga emot min fackförening då, forskarkollektivet. Men jag kan väl tycka att det är lite paradoxalt. Sverige, jag skulle nog våga säga att vi ligger nästan högst i andelen relativt obundna medel per forskare i världen. Om man tittar på de två ledande vetenskapsnationerna i världen, USA och Kina, så skulle jag skatta andelen fria medel där till någonstans 5-10%, någonting sånt. Nästan allting kommer i form av, jag menar, den världens största forskningsfinansiär är National Institutes of Health. Och det är ju förklaringen till att det finns, är ju att det inte finns en sjukvårdsförsäkring i USA, eller en offentlig. Så den uppgiften är ju egentligen att täcka upp för, mer eller mindre framgångsrikt, för ett samhällsuppdrag. Inte att liksom frigöra medel för forskare att göra vad de vill. I Kina finns numera ett forskningsråd som tar emot 80 000 ansökningar om året. Och de har bara börjat. Men det är en väldigt liten del som är fria medel. Så man kan säga att de länder som utmärker sig vetenskapligt internationellt har egentligen mindre medel att röra sig med för så kallad fri, obunden grund etc. forskning. Så att jag skulle vilja nog ändå, om man får passa på i det här forumet och problematisera, så skulle jag nog säga att en del av de här frågorna om att inskränka för utrymmet och ställa nyfikenhet, det ligger på forskarna själva snarare än på, det är ganska legitimt för samhället att säga att vi pekar ut ett antal liksom breda tematiker och områden. På något sätt så tycks inte de, vad det nu kan vara, som begränsar forskning, men jag skulle inte säga att vi utmärker oss för att ha väldigt lite utrymme för forskare att själva formulera sina problem i Sverige. Snarare utmärker vi oss att vi har ganska mycket medel tillgängliga för det. Mm. Om man lyssnar på forskarna, så en återkommande berättelse är ju det här att man tycker att det är ineffektivt med ruggansen. Det här du nämner, att man söker forskningsmedel och att det sättet att inhämta medel, att det inte är effektivt. Det är en beviljande grad som kan vara mellan 2-5% ibland på ansökningar. Är det ett bra sätt att jobba egentligen? Är det forskningens frihet när det går till på det viset? Vad tycker du? Ja, alltså det är väl ett resultat av att vi har valt av flera skäl, och H77 är en förklaring, alltså högskolereformen 77, nämligen att vi har inte delat upp, eller egentligen följden av H77 blev ju i praktiken att man började prata om forskningsanknytning, och sen så växte ju ändå idén om att varför ska man göra på olika sätt i Gävle och Uppsala, varför kan man inte få ha samma. Så att vi har ju väldigt, en ganska stor universitetssektor
Och en liten institutsektor. Och en liten institutsektor. Så det innebär att man får trycka in mycket människor och många olika uppdrag på en yta. Så det innebär naturligtvis att det blir väldigt mycket fokus på att välja. Om man tittar på ett land som är väldigt vetenskapligt framstående, Schweiz, så är beviljandegraden för universitetsforskare där nästan 50%. Så varannan ansökan får anslag. Men det beror på att det är få som kan söka och egentligen bara tills vidare anställda professorer som kan söka. Medan här får ju alla söka. Så att igen, det är svårt att tänka. Jag skulle gärna vilja se en formulering av hur man kan kombinera att vi har många universitet på många håll med mycket människor och ändå begränsat med resurser. Så att jag tror nog att det är delvis en konsekvens av det sättet som vi har organiserat oss på att det är. Men så tycker jag samtidigt, som sagt, forskare brukar utmärka sig för kreativitet. Och då gäller det att liksom kunna, tänker jag, åtminstone till en gräns kunna hoppa lite från tuva till tuva och klara av det här att resurser är konkurrensutsatt och så. Men här skulle man ju kunna säga, det var ju en av de frågorna apropå systemfrågor som vi, det var ju också att vi hade, alltså vi har ju inte så, vi har vetenskapsrådet som stor forskningsfinansiär, men sen så blir de bara mindre och mindre och sen ligger det ju dessutom ute på andra sektorsmyndigheter med forskningsmedel. Och vi fick under vår tid ett skolforskningsinstitut som helt plötsligt också ville ha egna forskningsmedel. Från början var det ju tänkt med att de skulle liksom kartlägga skolforskningen och visa hur kunskapssituationen såg ut och så. Men de vill ju också ha sina fria forskningsmedel. Och det tror jag det här har gjort att du just måste ägna väldigt mycket tid att söka ganska små. Och ibland är de ganska likartade, de här utlysningarna. Så visst hade det kunnat gå att göra någonting här, men i grunden... Jag tog på mig politikerrollen. Ja, men det var ju väldigt trevligt att försvara. Ja, och jag tycker det är bra att man problematiserar, för det är lätt att fastna i narrativ och säga så här är det. Men det går ofta att berätta en annan berättelse också, och den behöver också höras, tänker jag. Men visst finns det att göra, men jag tror att i grunden är det just det. Vi har väldigt många forskare. Och dessutom så har vi väldigt många ställen där du kan söka pengar. Och en effekt, förlåt om jag bryter in, en effekt är ju att vi har internationellt sett unikt bra nya universitet och högskolor. Om man jämför med vilket annat land som helst. Däremot så har vi universitet som inte är anmärkningsvärt bra i internationell jämförelse. Utan vi har ett ganska jämnt system, kan man säga, kvalitetsmässigt, för att vi har inte automatiska privilegier för de äldre universiteten, utan alla lever ju detta, och det uppfattar jag ändå lite grann att, även om det inte är uttalat i någon proposition, så är det ändå en slags tanke att vi ska ha rätt, ungefär som i försvaret, vi ska ha en god beredskap. Då tänker jag så här att då får jag ju provocera lite eftersom det här verkar så samstämmigt. Så tänker jag att då tar jag lite berättelser som på forskare jag träffar i min vardag. Jag träffade igår, hade jag en fika med en väldigt erkänd duktig forskare. Och hon sa att hon funderar på att lämna akademin därför att hon vill inte det du kallar hoppa från tuva till tuva. Hon tycker inte det är meningsfullt med ett forskarliv där man hela tiden måste hitta senaste trenden i tiden. För det är det man får pengar för, det som är trendigt idag, inte det som blir det imorgon. Hon sa att lönerna är dåliga, jag kan få lätt det dubbla om jag går ut i näringsliv eller förvaltning. Det finns många roller för mig där. Jag tvingas in i undervisning som innebär jättemycket administration och som hade kunnat göras av en lärare på utan mina meriter, säger hon. Hon funderar på att sluta och jag har hört flera säga det. Hur ska vi få en akademi som är så attraktiv så att den här kompisen till mig stannar? Trots rulliansen kring ansökning om medel, trots utbildningen, undervisningen och den bördan det innebär, trots lönerna, villkoren, osäkerheten i anställningar. Alltså om vi börjar med det du sa sist, det är klart att varken staten eller akademin som en del av staten ska vara löneledande. Så är det pengar man vill tjäna, då har man ju liksom valt fel sektor från början. Så det tycker jag, that goes without saying. Sen har vi mycket osäkra anställningsvillkor. Det gjorde vi ganska mycket åt. Anfus utredning gjorde vi stort sett, genomförde vi stort sett allting i som hon föreslog. Vi har inte lyckats med att få en större andel liksom, medel direkt till universitet och högskolor. Och det
drev vi ju väldigt hårt. Och det fanns skäl till att vi inte liksom kom hela vägen fram. Men det bygger också på en misstro i regeringskansliet. Mm. Och då menar jag inte utbildningsdepartementet. För där är man väl förtrogen med universitet och högskolor och forskningspolitiken. Om att man tror inte att de gamla universiteten kan prioritera. Och då är det bättre att man lägger ut forskningsmedel som försöker sig fri konkurrens. Mm. Så att det finns flera olika liksom svar på den här frågan. Och det jag också försökte driva igenom vid något tillfälle när Löfven skulle ombilda sin regering. Då tog jag kontakt med hans statssekreterare och sa att se nu till att forskningsministern får ansvar för alla forskningsmyndigheterna. Mm. Forskningsfinansiärerna. Så är det ju inte. Men Helene hade ansvar för vetenskapsrådet och hade paragraf 5 som det heter på Forte. Mm. That was it. Mm. Vinnova låg en gång i tiden när det bildades under forskningsministern. Det sålde en liberal statsråd ut till näringsdepartementet. Och jag tror inte att han förstod riktigt vad han gjorde. Men konsekvensen blev ju att de frågorna hamnade ju långt bort från forskningsministern. Och så vidare och så vidare. Så det finns liksom också strukturella skäl kring detta, hur läget ser ut. Och därför måste man söka på så väldigt många olika ställen. Just det. Hur navigerar man då som statsråd forskningspolitiken när man inte ens har sina myndigheter? Nej, men det är ju precis det. För det är ju det som händer då när man till exempel, när vi skulle ta fram forskningspropositionen, att förutom det här vanliga då, att regeringen ska fatta ett kollektivt beslut, så kommer det ju också saker från sidan. Och det kommer ju till exempel en energiforskningsproposition kom ju liksom vid sidan av. För de har ju sina egna då forskningsmedel och de vill inte inlämnas under den här forskningspolitiska propositionen. Man kan väl säga att med näring så jobbade vi ju tätare i alla fall. Liksom, för att de har ju då, dels är det en forsknings- och innovationsproposition ska man komma ihåg. Så att Vinnova och RISE får ju också sina medel därifrån och de här strategiska innovationsprogrammen. Så. Men det var just det där att några vill ju inte ens liksom in och inordna sig i det här utan de lägger liksom en egen proposition. Och det var ju på energisidan då. Och det gör ju att det blir väldigt spretigt. Vi hade väl hoppats på att med statskontorets hjälp att vi skulle kunna se över hela det här forskningslandskapet och se hur det skulle kunna bli effektivare. Och sen var det andra som låg då i forskningspropositionen var ju den här nämnda utredningen som Pam Fredman med styr och resurs då för att just kunna ge en större frihet som vi tyckte till universitetsledningarna. Men det var inte så populärt på alla fakulteter om jag ska provocera lite nu när man läser remissvaren. För att de vill ju inte ha någon rektor som prioriterar såklart. Men det hade ju kunnat vara ett sätt för till exempel en väldigt duktig forskare som man vill behålla liksom, att kunna då prioritera ifrån ledningens sida om det inte prioriteras från institutionen eller någon annan sida för att hitta liksom, ett nytt fält som ännu inte var upptäckt utav forskningsfinansiärerna eller av politiken. För det är klart, jag tycker också att det måste kunna komma liksom, forskarinitiativ på områden. Ja. Men då behöver det mötas av någonting och i vårt system så känns det naturligt att det skulle mötas av en universitets ledning. Om jag fortsätter jag som blivande eller quasi-politiker där, men jag tycker ändå att man ska säga att det har gjorts en, alltså det är ju lite så, jag vill inte vara någon socialdarwinist här, så det är verkligen inget att eftersträva, att man ska ha var och en kämpa för sig, men det har uppstått ett antal genom SFO, genom de nationella programmen, ett antal kan man säga miljöer som tar rätt väl hand om, alltså som får ett slags långsiktig planering där det går att tänka inte bara projekt i projekt, det går att tänka rekrytering, det går att tänka. Så att jag tycker ändå att politiken har lagt en grund för, och det finns på rätt mycket ställen ute på universiteten. Problemen är att ledningarna inte alltid fullt införstådda med var de egentliga besluten tas. Det är lite rörigt vem som bestämmer på ett universitet idag. Men det finns rätt mycket, låt oss säga, kollektiva mekanismer för att tänka vem behövs här, hur kan vi handskas med externa medel, hur kan vi anställa. Problemet är för att de finns inte överallt. Så den här personen du talar om, misstänker jag, är rätt utelämnad till sig själv. Och tyvärr är det vanligare i de torra ämnena än i de våta ämnena. Alltså de laborativa ämnena är mycket bättre för de behöver säkra pengar till infrastruktur. De behöver säkra liksom, att det ska komma in människor. Men de
torra ämnena, humaniora och samhällsvetenskap, tänker gärna i termer av att var och en är liksom sitt eget forskningsfält och sin egen, och har därför också lite svårare att hitta sammanhang för unga personer. Det som saknas, skulle jag säga, i forskningen, för jag tycker ändå att det finns hyfsade mekanismer för att skapa långsiktighet och trygghet, med undantag, och det behöver man fundera på. Men det som vi saknar är någon typ av högriskmedel, alltså för de som har verkliga, som är stolliga men har hög potential. För det saknas lite grann. Det har vi inte riktigt lyckats med. Det är andra länder faktiskt bättre på att hitta. För att om du ska komma någon vart, om du ska känna trygghet i dagens svenska akademi, så ska du ska finnas inom ett område och en miljö som är relativt stort. Har vi planeringshorisonter, det finns någon som tänker kring det. Men det finns inte riktigt det här utrymmet för det egensinniga. Det har vi kvar. Nej, ja, det, precis. Så det var väl också just det där som vi pratade mycket om under vår tid. Det var ju också relationen till de europeiska forskningsmedlen. För att det är också viktigt att komma ihåg att väldigt mycket pengar finns i det europeiska forskningssystemet. Och Sverige tar ut en ansenlig del, absolut, i det där. Men vi skulle kunna använda det mycket mer. För det såg man att de som då fick anslag till exempel via ERC eller precis hamnade, så att de inte fick det, de hade ju ändå väldigt värdefull forskning. Och där fanns det lite tryck från EU-kommissionen och forskningskommissionären att hur gör ni med dem då? För att det är ju inte, de är inga dåliga forskare bara för att de inte fick ett ERC-anslag, men hur fångar ni upp dem så att inte de går förlorade? För det är ju precis det där, liksom, att ha tillgång till den typen av fria forskningsmedel för att inte tappa spetskompetens som nästan precis klarade sig. Tänker jag, det måste vara universitetens uppgift. För det kan precis. Inte, alltså det är universitet. Och det gör ju en del universitet också. En del gör det, men långt ifrån alla. Absolut. Absolut. Och problemet är väl att vet man om vilka som blir framtidens spetsforskning? Det vet man väl inte, eller hur? Nej. Det du säger är att man vill veta den som är lite egen att den kan få. Men det kan också vara någon som inte alls framstår som egen men som ändå finner något stort. Så den bredden i forskningen. Det har ju funnits starka idéer om excellenssatsning i forskningen, men jag tror inte det drevs under er tid. Eller hur var det? Eller gjorde det det? Gjorde det det? Nej, men vi, och det är ju också forskningens långsiktiga liksom karaktär. Att det var ju en av de första saker som jag deklarerade när jag var nyutnämnd. Det är ju att vi tar med oss all den forskningspolitik som regeringen innan har drivit. Liksom. Och då fanns det ju mer uttryckt kring excellensforskare. Ja. Sen gjorde vi justeringar och en del av de här strategiska forskningsområdena skulle utvärderas för att se att de skulle vara kvar överhuvudtaget. Och att man utvärderar forskning, det är väl självklart. Men visst, det betonades inte lika hårt, utan vi jobbade ju mer med jämställdheten, för att det vi såg och hade identifierat, det var ju att det fortfarande var så att kvinnor missgynnades i vårt forskningssystem. Och därför så var det som vi la krut på, kanske snarare än att hitta de här excellensforskarna. Och så de här långsiktiga satsningarna, och det var ju faktiskt ett inspel vi fick från Vinnova, VR och Forte, att man ska formas att göra ett gemensamt 10-årigt forskningsprogram, alltså identifiera gapen. Och det modifierade vi ju bara lite grann. Så det var ju någonting som kom från dem själva som vi uppskattade och tänkte det här, och så en 10-årig satsning. Jag vet inte riktigt hur det blev sen, för sen började man ju också mata in profilområden i nästa forskpop. Så den där 10-åriga satsningen, den finns väl kvar, men den blev liksom lite ner downsized trots att det var samma regering. Ja, och det blev jag förvånad över, ska jag säga, apropå det här med fria forskningsmedel. Att den forskningsproposition som kom efteråt, våran, den innehöll ju väldigt mycket mer pengar. Men den hade ju en lägre andel som gick direkt till universiteten än våran, där vi ändå hade liksom kämpat till oss dryga 40%. Men vi fick betydligt mer själv än den forskningsprop som kom sen. Så det verkar också som att
Allting har väl sin tid, men det verkar inte så konsekvent liksom, vad man egentligen vill ha och önskar. Det verkar variera över tid, kan man säga. Det är gärna mer så här tillitsbaserat, tänker jag, att det går direkt till universitet. Jo, så men det var väl det vi, och det var väl det vi tyckte också. Men då var det just, som Karin nämner det här, att det var ganska låg tilltro till hur man fördelade de här. Att de fördelades väldigt mycket efter gamla mekanismer liksom, ut till fakulteterna, ja. Utan att egentligen ha något strategiskt tänk. Och det var ju därför vi fick med då den här utredningen, styr- och resursutredningen, för att titta på att går det att lägga en större frihet då på universitet och högskola, alltså på ledningarna, att göra strategiska val och visa upp det för regeringen. Att så här tänker vi, och också skapa en viss långsiktighet. Även om budgeten tas varje år, så kunde de lägga lite mer långsiktiga planer. Men de förslagen, som sagt, när de gick ut på remiss, då blev ju fakulteterna som var vana att bara få de här pengarna på lite automatik, om jag hårdrar det. De blev ju väldigt oroliga för ett sånt system där helt plötsligt man skulle göra strategiska val. Ja, för vad var mottagandet då? De ska säga till tittarna, struten kallas den ju för resursutredningen. Mm. Vad var mottagandet? Kan ni berätta lite om den? Du säger att fakulteterna var emot och var oroliga och förlorade mandat. Jag följde det ju från riksdagen då, eftersom jag inte var kvar i regeringen. Så vi som hade iscensatt den fanns ju inte kvar när den kom till regeringen. Och det gjorde väl också att det fanns inte riktigt mottagarkapacitet, och då sen när remissbehandlingen gick så såg man ju att inte minst från de större och äldre universiteten så var ju kritiken massiv just, och det tror vi drevs ganska mycket, medan de yngre universiteten och högskolorna kanske var lite mer positiva. Så tolkade jag remissvaren från sidan, men vi var ju inte kvar då. Sen kan man ju säga att jag pratade en gång med en rektor för ett mycket framgångsrikt schweiziskt universitet. Jag frågade, vad är dina tre viktigaste uppgifter? Och då svarade hen, rekrytering. Mm. Och om man tittar på exempelvis de här strategiska forskningsområdena då. Jag gjorde en liten koll på vad har de använts till. Ungefär 3/4 har använts till tidsbegränsade anställningar. Forskaranställningar. Och det är ju ett slags rekrytering, men det är ju en rekrytering för att fylla positioner och uppgifter och roller i det korta. Det är inte så. Så att man kan säga att universiteten har en del kvar att svara för. Om de nu vill ha mer fria medel och uppfattar att de är internationella spjutspetsar. Man tänker inte så. Man tänker i termer av projekt och aktiviteter snarare än att bygga långsiktigt. Så att jag kan på ett sätt förstå. För väldigt mycket av forskningspolitiken idag, till skillnad från på Fälts tid, för då var ju forskningspropositionerna, det var ju tyst på svenska universitet när de kom. Och då fick man ju reda på allt, om det blev en ny professor i japanska i Stockholm, till om naturvetenskapliga forskningsrådet fick en uppräkning eller inte. Men idag är det ju väldigt mycket pengar som flyter runt, och väldigt mycket forskningspolitik görs på universiteten. Men det finns inga bra mekanismer för att utöva det forskningspolitiska ledarskapet på universiteten, skulle jag säga. Utan det vill man försöker undvika att göra fel, skulle jag säga. Då kan jag säga som rektor för ett mindre lärosäte, som vi ändå var väldigt framgångsrika med att dra in externa medel. Vi hade ju mellan 6-65% extern finansiering av vår forskning. Där var det ju liksom svårare att komma undan med sig dålig forskning. Mm. Alltså man hade ju järnkoll på de där 60 eller 40 miljoner vad vi fick liksom i direktanslag. Sen de externa medlen, det kunde ju variera naturligtvis. Men många av de ansökningar som vi då skickade in var ju till KK-stift, så det skrev ju rektor på. Så jag hade ju en särskild beredningsrutin för det. Det gillade ju inte forskarna naturligtvis. Ska nu lägga sig i det också? Ja, men det var jag som skrev på. Då behöver jag ju veta att det var kvalitet i de ansökningar som vi skickade in. Men alltså, man brukar ju säga lite sådär slarvigt att det är mindre dålig forskning på de små, mindre lärosätena än på de stora. För det är lättare, liksom, det är så stor volym, så det är svårt att hålla koll på den forskningen som bedrivs på ett stort universitet. Och man kanske kan bygga relationer till forskarna också. Det kanske blir en annat klimat. Det är inte bara att man följer upp, utan det kanske blir en annan miljö, tänker jag. Mm. Nu tänker jag utbildningsdepartementet, hela regeringskansliet, och vi har en diskussion här om forskare som inte riktigt känner att de når fram liksom, med sin kunskap. Så,
Hur jobbar man i RK, hur skulle man kunna, eller regeringskansliet, och hur skulle man kunna jobba framöver? Jag hörde något exempel, tror det var Finland, där man hade forskare mer inne i regeringskansliets arbete. Du är disputerad, Karin, och har berättat vilken styrka du upplever att det har varit att ha den erfarenheten med dig. Finns det något sätt att bygga in såna här strukturer så att man får in forskare? Alltså får man nog säga på forskningspolitiska enheten på utbildningsdepartementet är ju väldigt många disputerade tjänstemän där. Sen fanns det ju en tid under Göran Perssons tid och tog man in rektor eller tidigare rektor för Karolinska institutet som någon forskningsrådgivare, Hans Fixell. Ja. Utanför forskningsberedningen alltså. Jag tror ändå att det är väldigt svårt. Jag tror ändå att om man kan göra forskningsberedningen lite vassare så tror jag det är ett bättre organ än att ha forskare liksom springande i korridoren, om jag får uttrycka mig slarvigt. Därför att man måste också förstå liksom hela hantverket bakom. Sen kan man ju tänka sig att vissa delar av en forskpropp att man låter någon kunnig person som Mats Benner eller andra titta på så att man inte liksom hamnar fel. Men jag tror inte på att ha den typen av luftlandsatta personer i regeringskansliet. Men i råd helt enkelt, det är olika grupper man... Ja. Eller i myndighet, om jag får låta bryta in. För det har ju försvunnit i väldigt hög grad. Alltså att vi har... myndigheterna är ju mer präglade av ekonomistyrning, kan man säga, en kunskapsstyrning. Den bild jag har i alla fall. För det är både våra lärda verk men också våra expert... myndigheter är ju mindre, för det är ju en viktig funktion här, apropå det du nämnde tidigare med forskningsmedel som fördelas ut lite vip som happ. Så det skulle jag nog säga kanske viktigare ändå än... Ja, och det tänker jag också apropå kommunerna, för det är en sån där sak som man tänkt att... Jag träffade någon kommun under min tid som hade just anställt på utbildningsförvaltningen en forskarutbildad och disputerad person. Och det var ju mycket bara för att liksom kunna ta till sig forskning och vad som hände och förstod och ha det här kritiska tänkande och systematiska arbetssättet som man har med sig. Så det är ju inte bara att man kan någonting väldigt djupt, utan det är just ett... Som jag tror att Karin menar, varför det är skönt att ha den här liksom utbildningen och ha disputerat i botten. Det är just därför att du vet hur du ska läsa en forskningsrapport. Du vet hur du liksom, vad som står och vad som inte finns där och vad du kan dra för slutsatser. Och det tror jag många beslutsfattare behöver, inte minst inom de här verksamheterna, välfärdsverksamheterna eller samhällsplanering eller annat som... Där det behöver ske en systematisk utveckling och att vi, som du säger, myndigheter behöver bli mer kunskapsmyndigheter. Så där tror jag många forskare skulle kunna göra väldigt, eller många forskarutbildade skulle kunna göra mycket nytta. Forskningsberedningen jobbade ju väldigt mycket med just forskningspropositionen, att bereda forskningspropositionen. Och där tror jag Karin har en poäng att... Tidigare var forskningsberedningen mer liksom ett allmänt råd för hela regeringskansliet liksom, och kanske framförallt för statsministern och liksom för statsrådsberedningen. Och det kan man nog tänka sig att kunna ha en sån tillgång, att det skulle kunna betyda mycket för att också få input och inflöde in till regeringskansliet. Men jag tänker också nu när vi är i Lund och ni har två jättestora... anläggningar här utanför staden och de sista tiden jag var statssekreterare då bjöd jag och mina kollegor på näringsdepartementet in olika stora alltså företrädare för näringslivet för att de måste också förstå vad betyder en sån här stor infrastruktursatsning. Det är ju inte bara liksom att åka dit med någon grej och titta på det här utan man måste förstå vad finns det för potential i de här infrastrukturerna som vi kan ha glädje av i vårt företag, i den produktion eller vad det nu man håller på med. Och där behöver de ju liksom steppa upp. Så det var liksom vårt budskap att ni måste också tänka på både mottagarkapacitet men också beställa kompetens för att kunna dra nytta av det vi ändå investerar så väldigt mycket i. Mm. Sen får man komma ihåg att det här är ju en mer allmän samhällsutveckling också. Jag pratade med ett stort och viktigt energiföretag som sa att vi har ägnat de senaste 10 åren att maximera säljkapaciteten och vara duktiga på att sälja. Nu har vi plötsligt upptäckt att vi har oerhört komplicerade frågor om utvinning, distribution, marknad, alltså på fundamentala frågor. Så att det är ju inte bara myndigheter utan vi har ju levt med väldigt små marginaler de senaste
decennierna. Mm. Nu behöver vi kunskap, vi behöver kunskapsförsörjning brett i samhället. Så att, och en utmaning tänker jag då, vi pratar om att man kan ha in forskare i råd i regeringskansliet och så, men det ska ju också vara forskare som vill och som kan återgå till akademin. Hur bra är akademin på att ta vara på folk som faktiskt samverkar, som har dubbla roller? Inte och alls skulle jag säga. Har varit en, alltså när den tekniska högskolan i den här stan grundades, så kom ju ungefär varannan av de första professorerna kom från industrin. Det var ju inte alls så. Två av Lunds universitets mest citerade professorer, Carl Johan Åström och Sture Forsén. Den ena kom från IBM och den andra kom från Asea-Atom. Så det var ju en naturlig gång kan man säga. Röra. Det handlar dels om att företag fungerar lite annorlunda idag. Det är mer sälj, det är mindre utveckling. Men också att och för svenska företag, man styr sig från något annat land. Ja, exakt. Och har ju inte den uthålligheten riktigt, för då styckas man eller delas. Och sen är ju också akademin petigare idag med synen på meritering. Och man har omvänd bevisbörda skulle jag säga, om man har gjort mycket utanför. Det är nästan som har suttit inne. Vad gjorde du de här åren? Ja. Vad gjorde du något nytt? Ja. Och det är ju en väldigt egendomligt kan man tycka, för att vi är ju ändå i huvudsak så utbildar vi, och för den delen också forskar vi för frågor som inte är inom... Det är inte vi själva som definierar allt, utan det är ju faktiskt avnämnare. Nej, man ska ju komma ihåg att vi har ju en hög andel av BNP som går till forskning, men 2/3 av det är direkt från industrin. Så att det är ju klart att väldigt mycket forskning som bedrivs är ju direkt kopplat till industrin, så man blir ju lite förvånad över att det inte är lättare att röra sig däremellan. Och som sagt, jag tycker också att det skulle vara fantastiskt om mer fanns. Att man kunde vara i myndigheten och jobba med olika saker, eller kommun och region, och sen kunna komma tillbaka. För det skulle ju också öka kunskapen, tänker jag, hos forskarna och liksom universitetet, hur det funkar i statliga förvaltningen, den kommunala förvaltningen. Och det är liksom... Det tror jag också är viktigt för att man ska kunna förstå just det där. För nu blir det som att det är lite glapp i hela systemet. Mm. Och då blir man bara frustrerad. Man inte tycker det går för långsamt eller det går för fort. Eller liksom man förstår inte varför händer det så här. Varför blir det inte sitt eller varför blir det inte så. Sen tänkte jag bara just det med högre utbildning kopplat till forskningen. För det var ju en sak som vi pratade väldigt mycket om. Och apropå det här som du nämner att med forskningsanknytningen i utbildningen. Vi pratade ju också om att vi behöver utbildningsanknyten forskning. Mm. Du var inne på det lite med din kompis där. Att man såg liksom utbildningen som något betungande. Men vi vill ju gärna se att... För det lättaste sättet att föra ut ny kunskap är via utbildningen. Och därför tyckte vi att de här forskningsmiljöerna som vi också såg många väldigt positiva effekter av. Men många av dem saknade den högre, eller kopplingen till den högre utbildningen. Mm. Och ja, det var ju du som myntade det här att vi behöver se mer sammanhållna miljö, precis. Kunskapsmiljö. Ja, det är väl det jag är mest rädd för i det svenska högskolesystemet. Det är ju utbildning och forskning håller på att glida ännu mer. Nu har jag ju glidit så här. Jag är ju utbildad och på Karolinska institutet har jobbat där jättemycket. Det är ju ett exempel. Men, och de är ju så forskningstunga också. Men om hela systemet liksom glider så här, då blir vi ju inte relevanta som utbildningsanordnare. Mm. Då kan andra liksom göra det där. Inte lika bra, det menar jag inte. Men om man inte håller ihop att det är... en forskningsanknuten utbildning, så tror jag vi är på ett slutande plan. Och det såg ju vi just när det gällde lärarutbildningen. Att där var det ju flera, inte minst näringslivsorganisationer, som drev att nej, men det här borde väl liksom vem som helst kunna få starta en lärarutbildning. För att man såg att den var så svagt forskningsanknuten, så man förstod knappt varför den skulle ligga liksom på ett universitet. Och så det var ju en sån där viktig sak att faktiskt stärka forskningsanknytningen till lärarutbildning för att det inte skulle dyka upp liksom parallella utbildningssystem. För det finns en risk för det. Apropå relevansen för universitet och högskolor, då måste de här två delarna hänga ihop. Mm. Nej, och det här måste ju vara dess nästa stora reformområde här. Det är ju att, för nu har vi ändå optimerat väldigt mycket våra forskningsmiljöer och vi har väldigt välfungerande, kanske inte på den allra yttersta toppnivån, men vi har väldigt duktiga, relevanta, adekvata forskningsmiljöer och vi har en väldigt effektiv och optimerad grundutbildning. Men de
lever i huvudsak olika liv. Mm. Och det kan vi inte hålla oss med i längden, tror jag. Så det är nästa fråga. Och jag tror inte att den börjar med att man bara rakt över disk skapar ett nytt resursfördelningssystem. För det är en kulturfråga, det är en organisationsfråga, det är en ledarskapsfråga. Sen blir det en resursfråga. Men om man börjar i den änden så blir det alldeles för mycket oklarheter om hur det här ska omsättas i praktiken. Men det här måste vi göra någonting åt. Och just därför att vi också kommer behöva komma tillbaks till universitetet över hela vår arbetstid. Liksom. Det är inte så att vi utbildar oss 3 eller 5 år i början och sen så återgår vi aldrig. Utan vi kommer behöva komma tillbaks, fylla på. Liksom. Och för det, kunskapsutvecklingen är snabb och förändringstakten i samhället är snabb. Så att under ett yrkesliv så håller inte. Hur bra utbildning den är så kommer den inte hålla. Nej. Jag tänkte en fråga till så jag vill att vi ska hinna med. Det är det här med marknadiseringen av akademin. Vi talar om akkrediteringar för att internationellt kunna hävda sig i konkurrensen om studenter och annat. Vad har det här inneburit? Du har ju skrivit lite om det, eller hur? Jag har skrivit om allt möjligt. Ja, du har ju gjort det. Så att, har ni tankar om det också? Vad har det här drivit? För att vi har ju en väldigt, kan säga att i akademin, i mitt fält, så har vi en väldigt aktiv debatt om avigsidorna av marknadstänkandet i akademin, när varumärket blir viktigare än det akademiska arbetet, när det blir viktigare att det ser bra ut och att vi värnar det lilla framför det gemensamma som förenar oss globalt. Vad säger ni om detta? Är det någonting ni har tankar om? Nej, men det är väl väldigt vanligt inom ditt fält, inom det ekonomiska fältet. Det är väl där jag stött på det mest, i alla fall under min tid som rektor, med att bli akkrediterad. Men annars blir jag ganska upprörd när man pratar om varumärke. Alltså, det pratade man inte om på min högskola, det pratade man om på min myndighet när jag var generaldirektör. Vi vill stärka ett varumärke, då kan ni sluta med det. Utan vi ska vara där och informera de grupper som har behov av våra tjänster. Om det är sen underifrån bygget ett bra varumärke, alla bonör. Men det är inte det vi ska lägga pengarna på. Alltså, vi är skattefinansierade och vi ska använda pengarna på ett effektivt och smart sätt. Så jag känner inte riktigt igen. Nu har jag ju nyligen gjort ett uppdrag för Umeå universitet. Där pratar väldigt många om varumärke, vilket förvånar mig då. Men det är också för att jag har en ganska negativ inställning till det. När vi ska vara relevanta, vi är klart vi måste tala om vad vi erbjuder för utbildningsutbud, vad vi har för forskningsmiljöer och så. Men inte för att bygga ett varumärke, utan för att finnas där ute och bidra till samhällsbygget. Varumärke är ju ett kvitto, skulle jag säga, på vad man har gjort, snarare än det som man börjar i. Och på det sättet så skulle jag ändå vilja försvara det. Därför att om man nu tar det på allvar, att man vill prata om ett varumärke, då gäller det att man upprätthåller förväntningarna på vad ett universitet är som miljö och annat. Men man kan ju inte börja ju tänka att man har ett varumärke som ska vårdas, utan det är ju möjligen då. Så om jag ska något lite försvara ändå med marknadisering, så jag valde ju detta universitet en gång i tiden därför att jag kunde cykla hit. Det var ju så. Det var ju väldigt hanterliga universitetsmiljöer på den tiden. Då har vi ju många lärosäten, och det kan ändå vara ett sätt att tydliggör att det finns alternativ. Det finns Mälardalen exempelvis som då fokuserar att du får arbete, du får en bostad, du får lärare, liksom, ja, framtida arbetsgivare som finns i din närhet. Det kan finnas något positivt i detta, att det ändå tydliggör olikheter i ett högskolelandskap som man har att förhålla sig till. För som sagt, anledningen till att jag började läsa här var att jag visste vad ett universitet var och jag kunde cykla hit. Men det vet ju inte alla riktigt vad högre utbildning eller få. Så att det tvingar ju fram en slags kommunikation av vad har vi att erbjuda. Och sen så blir man ju testad då på sin trovärdighet, vilket jag tror kan vara bra. Så det är inte bara, det blir ju ofta väldigt vulgärt det här med marknadisering, att man ska konkurrera. Vi ska inte alls konkurrera, vi ska bygga goda samhällen. Men vi kan behöva bli testade ibland på hur väl lever vi upp till de uppdrag som vi faktiskt har. Detta universitet har nästan 10 miljarder i offentliga medel. Det måste kunna tåla en granskning av hur man använder de pengarna. Så att om det sen är marknadisering, kanske inte är rätt ord, men ändå tåla. Varumärkestänkandet som vi tänkte då? Alltså jag måste bara berätta en liten varumärkeshistoria. Jag
träffade en gång en patolog på Oxford som hade fått ett uppdrag från rektor på Oxford som hade sagt att pathology in Oxford is not Oxford standard. Fix it. Och det kan man säga, det tyckte jag var ett ganska bra sätt att uttrycka. Ska vi fortsätta vara Oxford så måste vi vara bra i allt vi gör. Det är ju inte ett varumärkestänk, men det är ju ett slags omsorg om organisationen tänk, tycker jag. Men det tänker jag, för det gäller ju statliga myndigheter allmänt, att vi ska inte hålla på att bygga varumärken och ta in konsulter som gör nya loggor eller sådär till oss, utan men däremot just det här att definiera sin roll i systemet och vara liksom trogen den rollen och just bygga långsiktigt förtroende och tillit för att det man gör, gör man har högsta kvalitet. Mm. Och där tycker jag det är så kul att du säger just det här med högskolelandskapet. För det, man ska ju förhålla sig dels i sin regionala roll som universitet och högskola, för man finns i ett regionalt sammanhang det här. Men sen finns man också i ett nationellt sammanhang och då är det precis det där. Man ska inte konkurrera med de andra svenska lärosätena, men man ska komplettera varandra och se till att man har ganska tydligt att, och det var väl det som vi ville då med det här styr- och resursutredningen, att det skulle bli ännu tydligare på vilket sätt de här hade definierat sin roll i det här högskolelandskapet. Sen är man ju också på en internationell nivå. Och där är det ju, det fick ju vi ofta höra just det där, att vi hade för få riktigt topprankade universitet. Att vi borde ha några som var liksom riktigt, nu tycker jag, jag sa alltid det, att vi hade 3 universitet på topp 100 mot den befolkning vi har, så är vi ändå ett av de bästa länderna i världen. Så att vi har ju en förmåga att växla ner oss i småmynt ibland som jag inte riktigt gillar. Vi har fantastiska universitet. Och den här, att vi också har en ganska stark bredd, det är ju någonting att vara stolta över. Att Örebro universitet klättrade upp på topp 400 eller något sånt där. Alltså det tycker jag är fantastiskt liksom, på en ganska kort tid. Så att... Och sen kan man alltid diskutera de här rankningarna, men man är i en internationell nivå också som handlar om att attrahera både forskningsmedel men också forskningssamarbeten. Och det tycker jag inte... Vi behöver ju dock inte konkurrera så mycket om studenterna på det sättet eftersom vi har inte riktigt det incitamentsystemet. Och det finns mycket att säga om det, men jag tycker ändå då, jag, apropå att berätta historier, en sak som jag bär med mig, det var ju när vi besökte Stanford, det gjorde vi flera gånger. Titta inte på mig, jag var inte med. Du fick aldrig följa med. Jag var hemma och arbetade. Du var hemma och arbetade. Ja, jag var ute och reste, så var det. Men då så var den rektorn som vi träffade där, han var på väg att kliva av sitt uppdrag. Och då frågade jag honom, så, ja, men vad ska du göra nu? Då ska du gå tillbaka till din forskning? För det är så man är van från Sverige, att när rektorer kliver av så ska de gå tillbaka till sin forskning. Han bara, nej, den är för gammal och den är inte intressant för någon. Så där. Nej, men det jag längtar efter, det är att få möta studenterna. Det är dem jag har saknat. Och lite mer sånt i det svenska universitetssystemet, att man faktiskt gillar sina studenter och tycker att det, möta dem är toppen. Det skulle jag önska om jag fick önska något. Vad härligt. Men det känner jag en rätt fin avrundning, för vi behöver avrunda lite grann. Mm. Men jag tror vi gör så här, att vi går ändå runt bordet och säger, nu har du sagt en så fin sak, men du får ändå bollen igen. Och så får ni säga någonting om framtidens forskning och utbildningspolitik. Vad tycker ni är viktiga medskick och tankar och lärdomar från er? Det finns ju så mycket, men kan inte jag få hänga på den? Jo, du ska börja. För att vi har ju tagit studenterna lite grann för givet och betraktar det som undervisningsbörda. Man köper ut tid och annat. Vi behöver nog ha ett utbildningscentrerat uppdrag för universitetet. Sen förutsätter ju det väldigt forskningsaktiva miljöer. Men vi måste se och möta studenterna i dess mångfald. Så det är, skulle jag säga, en... Det är mitt stora medskick. Ja. Ja, jag inleder ju med att säga det. Det är ju min största farhåga. Det är hur de här 2 delarna, kärnverksamheten på universitet och högskola, håller på att glida isär. Så att jobba med kompletta miljöer, förutom det Mats har sagt, det kommer vara helt avgörande. Jag tror inte heller våra studenter för framtiden kommer att acceptera någonting
annat. Utan det kommer säkert en ny student, om inte revolution i alla fall, när man står upp och säger nej, men vi vill också ha de bästa forskarna som undervisar. Inte bara den senast anställda doktoranden eller adjunkten. Kompletta miljön. Mm. Helene, vill du lägga till någonting också här? Nej, men jag vill bara, det jag hoppas det är att man fortsätter att jobba med det här området som ett sammanhållet område, just det här, och att man förstår att det här lägger grunden för vårt framtida samhällsbygge. Så att även om det här inte är frågor som hamnar liksom topp högst i, nu är vi snart inne i en valrörelse och då frågar man väljarna vilka är viktigaste frågor, så kommer aldrig universitet och forskning högst upp. Men det lägger grunden för samhällsbygget. Så jag skulle vilja återknyta till den här historiska som Mats sa, att för oss, om vi ska klara samhället, så måste vi ha väldigt starka och bra universitet och högskolor. Och det knyter faktiskt an till en utveckling vi har med fake news och diskussioner om forskningsignorans och så. Jättebra. Hörrni, varmt tack till er alla tre för er medverkan här vid Lunds universitet. Jag säger på återseende helt enkelt. Och tack alla tittare som också har varit med oss. Tack för att ni har varit med oss, och vi ses igen i Fredagsmagasinet. Hej!